Vad fan är det? Nå, Sander! Nå, Sander! Vad är det? Amerikan tokig! Hon är kring hår. Sander! Att du går upp! Ja, ut så! Håll dem nu! I båda namn av! Det går till dig! Dörren till Vänstermannen! Plan dem! Kom igen, Irse! Kom igen, Irse!
ben ik het hem. Hé, kom al hier, ze! Thank you.